lever gröpet. Fan alltså, måste jag inte touch. Fan där. Okej. Fan. Oh shit, gröpet leder. Jag vet inte om gröpet har, jo gröpet har definitivt sagt att leder. Jo, jag tror han gjorde det senast, kanske. Jag är inte helt säker på hur bra det lever mot Sheik, men jag vet inte. Gröpet och det var typ på samma level, så och av någon anledning så strike han till FD, och det verkar funka för gröpet, så jag menar, I don't know. Det verkar i alla fall bli bra. Och jag märker att streamen hackar så fan. Andreas! Andreas! Tjena grabbar! Här har vi då gröpet mot Dileven. Johnny på STS Craigasm. Sharp gick det på Netflix-tiden, så vet du vad det är. Oh, rullar fel timing. Sen ska jag kolla så ledde grabbet med ett. Bra upptilt. Vad gör du med Carl? Känns som det är mycket. Ja, vad har du på mig? Tror inte vi märker. Flamstoppet. We see all. Let's please to the side concert. Vad var problemet? Jag var inte med. Jag vet att Dileva var med. Han dissade STS Teams för att vara med i hela Next Last meter. Stock hype. Oh! That's all. Av någon annan så strike. Dileva känns ganska en point idag tycker jag. Jag känner på honom. Det är ju så. Good friends. Men det var alla sex kill. Då blir det lättare. Jag vet dock inte om Sheik är hans bästa match också, så jag tror att jag såg honom ser sig själv. Så. Sharp, I gotta know. Måste jag veta vad som är. Här får vi intense. Oh! Inga i search-match. Jag vet inte varför jag gillar gröpen som spelar så mycket. Jag tror jag gillar bara så att det är ett långsammare. Ja, men det är typ det. Han spelar så sin. Det är kul att kolla på det. Ja. Så här. Alltså det är inte bored på något sätt. Nej. Och kan ta det. Jag tycker det är så kul att se så här Sheik när hon spelar så här typ alltså sekt och du vinner. Okej, jag tycker typ. Det känns bra. Ja, eller hur känns ljudet för vi har haft jävligt många ljudproblem här. Vi är alltid för lågt eller för högt typ. Så typ vi kan fixa det. Man ser på hur det. Han strackar Josh. Jag tycker det är nice. Ja. Men det är konstigt att jag strackade FD första gången för. Ja. Eller det är så här, jag vet inte om det är gröp special. Jag hade aldrig gått. Det är gröpet. Fast han går alltid till BF mot mig. Så jag vet inte varför han inte är det typ. Jag måste dra nu men kommer att se. Ja, ses sharp. Ja, hoppas vi ses sen. Men jag snackade med gröpet tidigare om FD och han sa att han tycker den är underrated för Sheik. Vilket jag inte håller med om. För men det är så bra för gröpet i alla fall. Random? Ja, nej. Det känns som det är så mycket synd och fängt. Det är okej i mån. Så han har rätt. Han har bra mod. Leva? Ja. Jag vet att han har sagt att han har haft så här real life games som har tvingat honom att inte sluta spela mindre. Ja, han spelade om det på senaste. Ja. Eller han har varit här. Ja, precis. Jag snackar med honom på Netflix. Leva älskar att hoppa upp till toppen och bara komma ner back here. Det är farlig när en bön hoppar in i morsarna. Det är ja. Så enkelt tidigare. Man måste fejla bort med den. Det var så. Uff. Får se.
visa sin... Han försöker nog göra Wild Shine. Ja. Det är svårt. Inte lätt. Upp till. Nej, det var en direkt klart. Bra spacing. Kunde han ha jag kommer ihåg. Det där var en kill. Nej, han kunde bara ha en kvar och rolla fram. Nu är han över 100 nästan hela tiden. Det var en här skog. Oh, det är så farligt att ha proffs kick så, men nice. han klarar det. Han kunde lika gärna skicka det. Ja, bra. F-kill för det. Det är såna simpla grejer, man bara väntar lite. Oh, jag har sett. Det ser ut som att grepp och kylen på det här, men jag har svårt att hitta. Jag har inte svårt att hitta att det är det. Jag ser med det. Det är dock sjukt svårt att lägga på sig. Åh, gud vilken konstig shit folk. Men ja, bra ju han bär det va. Så... Han kunde nog gjort något annat. Det var ett sånt läge man måste välja, för man kan typ inte reagera på Getta. Så man måste ju breeda det eller läsa på Rose. Så det blev att han inte fick något. Men det var den då, ska man ta det här. Okej. Så var det där. Okej. Jag ska ta kommande med laser så det här. Det måste man lägga. Nu blir han dock punchad för någonting med det här. Den är rätt bra den bär dock, den täcker så mycket space. Man måste jätte tight med dashen som man ska... Han är inte av. Va? Oj, vad hände? Vad hände? Vilken jävla grek! Grek. Fredrik springer från en annan anledning. Kan du ställa 1-1 på score? Grape. Gleva skulle tydligen hämta sina hörlurar och det var därför han försvann helt plötsligt. Sju viewers. Jag antar att den Nordic Mail and FB-turen förstör lite för våra views. Var det inget som du har avslut? Input som har sett in kablarna i tvn. Okej. Gleva väljer B, eller greppet väljer B. Så det fanns favoritbanan i alla matchups. Jag tycker det är så här, den är väldigt neutral för jag gillar också B mot Cheek. Det är lite, jag vet inte riktigt. Det känns som det klassiska Cheek-hand pickar det jag går till Fodd. Fan. Ja men det alltid känns så. Det känns som det är det jag gör Cheek så. De var alltid mot Fodd. För typ vad jag ser, eller vad jag ser typ Mewtwo-ping är för han som faktiskt vill gå till Dream. Jag vet inte riktigt vad som är bra. Det känns som att på Fodd har man typ, man har ju dels väggen, man kan cover lite bättre. Ja. Och det känns som att, alltså jag vet inte, det är nog mycket bra man är för det. Alltså, plattformarna kan vara bra för Falco också, men det är det man måste vara van med det. Typ. Jag tycker dock att Chi får mycket mer av plattformen än Falco. Jag hade i alla fall inte gått till Fodd. Jag hade gått till Heat eller till FG. Som Falco. PS, okej. Som Falco går till Cheek. Ja, som Falco. Nej, jag tror att PS kan vara. Det är farligt. Det är easy grab. Man kommer ner med en sån där. Seven är så långsamt. Han borde nog... Alltså, han borde gjort en back, tagit kanten och gjort en backer. Ja. Eller bara gått ut snabbare och färd han långt ut. Inte väntat så här. Innan. Man ska inte ge Falco ens ett option liksom att växa upp här. Osnöjd färd. Ja. Men det kunde varit bra där om han gjorde en shine. Åh, vad kan jag få på en shine? Får en app så här. Jag tror inte det var intentional amstertäck, men... Såhär, nu är vi back. Vi har tre viewers. Shit alltså.
Det är det. Tror du gröpet kommer ändra sig som man förlorar nu? Kanske. Jag vet inte. Det är som sig. Jag tror han bara älskar det för allmän. Så jag tror inte det. You never know. Vem ska du köra mot pressen? Vinnan då, Johan Gregan. What? Va? Vad fan var det? Det han var så kul från SD. Jag tror det har varit en garanterad kill om han fick... Nej, jag tycker inte det var Dace där. Ja, han kunde ladda efter dem. Nej, han ska... Det är så långt. Där kan han gjort en fair, ja. Men ja, han får killen då. Nu kan han få en lucky backflip igen. Det kunde vara charger av smash. Det kunde varit en bait, alltså jag tror inte var det. Men alltså om Gröper gjorde en shield of fair, så hade det varit förmodligen kunnat slå honom. Det är ju det sen. Han går tillbaks, det blir. Bra pressure. Okej, han gick tillbaks. Jag tror mig jag måste vinna den här faktiskt. Eller nej, jag tror jag får kanten gå öppet. Bra. Borde bara gjort den där då. Missa lite. Eller där. Fantalemma. Det är faktiskt den bästa fansorten. Ja. Hjälp mig. Du hoppar av sig. Vi möts säkert i bracket snart. Är du säker? Ja. Dill Eva spelar bra. Dill. Oh, oh. Det var han borde ha kört en gerd. Det är ganska konstigt att gå upp, det går den kant som man hänger på. Sen det är då. Men det funkar. Nej. Kansen. Jag hade inte, höll inte riktigt med att gå till kanten, men det funkar. Du lever och inte heller beredd på det med att se. Jag hejar på gruppen, jag ser en grej 5. I just wanna see some good melee. I just wanna... I'm not biased, I just yeah, wanna see some good melee. I just wanna see him win. I just want more games, you know? I'll take a game 5. Skulle hellre vara 42. Nej. Om varenda match, till och med i såhär losers bracket. Om du hade kört i Stockholm så hade jag hållit på. Hur länge har det? Nej, grabben! Länge, och det är till och med bäst av tre framtid. Ja, just det. Ja. Ej, nu har inte tillräckligt med den serien. Vi har en Big Black Mike. Ja, för jävligt. BBM. BBM, då är det. Shoutouts till BBV. Shoutouts till Mark första. Sen andra var hittills till Brimman. Sen tredje källan. Fredrik? Nej, BBC menar jag. Ja, yeah. Det borde det borde komma om det börjar någon kvinnlig smash ser de på Nicka BB. Ja, perfekt. Jag vet inte. Kolla bara på. Och jag körs BBC, bästa CP:n i Sverige. Ja, nej, han är med. Han har ju väldigt mycket till. Speciellt på nätet. Ja. Snart. Men en sak jag gjorde det var att skjuta 4 missiler. Körs BS-guns. Bra på. Han körde mycket tips med idag. Så för alla andra gånger så är det lite ungt. Men idag så är det så mycket som är. Jag tror jag måste mäta pappen. Han väntade. Idor. Åh, Paul där! Upp! Idor! Paul där! Nej! Vad gör han? Det leva, kom igen! Den är ju given backflow den där. Nu kör vi. Bam! Åh! Oj. Nu är det bara rulla. Ja. Helt jävla pånad. Vilka iggis har vi? Oh, Sharpbot! Tjena, Sharp! Hej, vi kör mig mot John på stream då. John. John. Vilka iggis in chat?